Under dagen idag så har vi stött på flera konstigheter. Bland annat så har vi sett att våra valsedlar har placerats en bit bort ifrån de andra i flera lokaler. Men även vissa extrema exempel som att våra valsedlar har slängts ute i Sorunda i Nynäshamn. Och i andra fall så har valsedlar placerats framför våra valsedlar.